Vi handbygger cyklar av varumärken Nishiki på Hisingen, och det har vi gjort ganska länge. Det är ett märke som vi hanterar helt och hållet själva. Vi produktutvecklar, vi bygger och vi säljer cyklarna i Sverige. Och viktigt för oss med Nishiki är att vi vill göra sportiga cyklar med hög kvalitet. Kvalitet, det kostar lite mer att göra högkvalitetscyklar, men vi anser att det lönar sig. Det är viktigt för varumärket att det är bra grejer vi säljer. Elcyklar, det kommer ju ganska stort i Europa och det är på gång även i Sverige. Och vi är ju intresserade av att tillverka cyklar, men vi ser ett problem i att det är ganska billigt det som finns på svenska marknaden. Och vi har svårt att göra en kvalitetscykel till dem, eller småpengarna. Det är också svårt för konsumenten att se skillnad på en cykel som kommer hålla ett år jämfört med en som håller i 10 år. Och där ser vi ett problem, att om vi gör en produkt så kommer den att uppfattas som dyr. Jag och mina kollegor Marcus Linder på Chalmers och Mats Villander på Victoria-institutet forskar kring affärsmodeller och hur de kan göras mer ekologiskt hållbara. Vi kontaktade Linus på Unicykel och vi ville att de skulle testa en affärsmodell som kunde lösa deras problem och vara mer ekologiskt hållbar. Utgångspunkten när vi pratade med företaget var att de skulle behålla ägandet kring sina produkter, elcyklarna, och sälja funktion. Alltså tillgången till elcyklarna via en tjänst. Det kan vara som ett mobilabonnemang eller till exempel Spotify. Ofta finns det en upplevd motsättning mellan lönsamhet och miljö. Om man ökar sin vinst till exempel genom att sälja mer, så blir miljöpåverkan större och det går åt mer resurser. Om man istället satsar på att minska sin miljöpåverkan, till exempel genom att välja återvunnet material, så är risken att egenskapen hos produkten blir sämre eller att produkten blir dyrare och att kunderna väljer andra alternativ istället. Vi står inför en stor resursutmaning. Utmaningen är dubbel. Ekosystemets förmåga att leverera nytta till oss minskar samtidigt som befolkningsökningen leder till ökade efterfrågan på resurser. Orsaken är ju till stor del sättet vi producerar och konsumerar saker enligt dagens vanligtvis då linjära affärsmodeller. Vi tar råmaterial, vi gör om dem till produkter och tjänster och använder dem och det blir avfall efter väldigt kort tid. Den växande befolkningen leder till allt fler av den här typen av affärsmodeller och utmaningarna är gigantiska. Vi kommer behöva minska vår konsumtion av resurser i den industrialiserade världen med upp till 50-80% till 2050. Och det kan ju vara till synes gigantisk utmaning att minska materialinnehållet i ett bord med 80%, att bara använda 20% av ursprungliga råvarorna. Men vi tror att det är möjligt genom att sluta materialcyklerna genom affärsmodeller som tar tillvara på resurser och material. I en traditionell linjär affärsmodell så tillverkar tillverkaren en produkt, säljer den till en kund som använder den och som sen slänger den när den har tagit slut. I en cirkulär affärsmodell så menar vi här att tillverkaren bibehåller ägandet, säljer funktionen av produkten och när användaren lämnar tillbaka den så kan produkten uppgraderas och sen användas igen i en ny tjänsteförsäljning. Det blir en cirkulär affärsmodell med ett slutet materialflöde. Genom att sälja en tjänst där vi behåller ägandet av cykeln så ser vi ju en möjlighet att kunna göra en riktigt, riktigt bra cykel och ändå göra den till ett attraktivt pris för konsumenten. I och med att vi tar hand om service och underhåll så kan vi hålla cykeln uppdaterad och genom att återtillverka vissa komponenter så kan vi hålla priset nere. För oss som liten cykeltillverkare så har ju detta varit väldigt spännande och lärorikt och helt nytt. En av utmaningarna har varit relationerna med underleverantörerna, därför att vi är en liten tillverkare och vi är beroende av ganska starka underleverantörer som levererar helt kompletta system till oss. Och detta är ju ett helt nytt tankesätt, så vi har fått jobba ganska hårt med att förklara vad det är vi vill göra. Sättet vi har designat elcykeln skiljer sig en del från våra
vanliga produkter. Därför att här är det en produkt som vi kommer att äga under hela produktens livscykel. Det blir viktigt för oss att cykeln är bra från början. Att det kostar mindre att bygga in kvaliteten och rätta till det efteråt. Det är intressant att se hur Linus ändrar sin tankelogik när det gäller att konstruera elcykeln. För att när Unicykel vill sänka sina kostnader eller maximera sin vinst så kan de i huvudsak göra det på två sätt. Det ena är att minska servicebehovet på cyklarna och det andra är att försöka konstruera cyklarna så de håller under längre tid. Samtidigt som de gör det så blir det vinster för Unicykels kunder för de får en bättre tjänst, mer problemfri. Och dessutom så blir det vinster för miljön eftersom man får fram en produkt som kommer att hålla längre och kunna betjäna fler kunder innan den tar slut. Det här är en win-win-win-situation för både Unicykel, för deras kunder och för miljön. Och sådana hittar man inte i vanliga linjära affärsmodeller. Cirkulära affärsmodeller har potentialen att kraftigt minska resursförbrukningen. Och samtidigt kan man möta lågpriskonkurrens med bibehållen lokal produktion. Och det beror på att komponenternas kostnad blir inte så viktig längre, utan det viktiga är hur länge de håller och kan ge sitt bidrag i tjänsteförsäljningen.